Det är som att vandra i en spökstad. Nu finns ingenting kvar. Det där var en bil, säger han och pekar på en metallklump mitt på den sönderbrända uppfarten. Temperaturen var så hög att bilar började smälta. Det är inget nytt att klimatkrisen drabbar människor redan idag. Men man skulle nästan kunna tro det av debatten att döma. Vi säger ofta att vi måste agera för våra barns skull. Att levnadsvillkoren för framtida generationer kommer försämras markant om vi inte agerar nu. Och det stämmer självklart. Men det vi verkar glömma om och om igen är att människor dör redan idag. De som drabbas och kommer drabbas värst är som i vilken annan kris som helst. De fattigaste, de mest sårbara. De som redan drabbas hårdast som det är. Det är framförallt människor i utvecklingsländer och oftast kvinnor och barn. Eftersom att de redan befinner sig i de mest utsatta positionerna. FN förutspår att upp till 1 miljard människor kan vara klimatflyktingar år 2050. Hur långt ska det behöva gå för att vi ska våga börja ställa de obekväma frågorna?